norra Europas största marina, om det nu stämmer. Ändå kul att se det här i vinterskrud så att säga. Man har ju varit här massa gånger på sommaren, men det här är ju lite annorlunda. Så det blir ett lyft. D-bryggan. Ja, vi har haft, båten på Ingarö varv längre in här i skärgården i flera år, över 10 år. Och nu ska den flyttas då ut till Bullandö. Det kan bli jävligt kul faktiskt, för då får man närmare ut till resten av skärgården och det finns restaurang och sådär. Så att det här med båtplats i Stockholm är ju som en liten vetenskap nästan. Det finns ju båtklubbar förstås som är billigt, men då får man göra mer själv. Sen finns de här marinorna där det här är väl då den största närområdet här, och sen finns det lite mellanvarianter, men det är ju kö och sådär också, så att här har vi köat i över 10 år. Norra Europas största marina, om det nu stämmer. Jag har inte faktat kolla det helt, men det är Bullandö på Värmdö, och det är hit vi ska flytta nu, båt. Det här med att det finns så mycket service här, det finns krog, restaurang och affär och alltihopa, det är ju en grej som öppnar för att man kanske åker ut och liksom bryggseglar helt enkelt. Man kanske inte åker ut med båten, men man ligger kvar på bryggan och ska fixa någonting. Och det är ju lite enklare och roligare att göra när det finns något där liksom. Många av de här båthamnarna är ju inte så kul, det är brygger och inget mer, men här finns det ju mycket service och lite sådär, så att det är ju en bra grej. Ser man fram emot. Det här är liksom fördelen med att det finns affär och krog och grejer här. Det är inte alla ställen du gör det på. Man kan bunka lite i den här hamnen. Dubbelvaffeljärn. Elektrisk salt och peppar kvar. Vad fan ska man med det? Som båttillbehör var mer än jag trodde. Skruv. Grill, bestick. Här är ankare finns. Hallå, har du en korv? Nu är det korv. Nu ska vi se om vi är klara. Nu borde du väl. Nej, ta vad som helst som är klart. Det går bra. Mm. Man behöver alltid ha bra läsning på båten när man är ute, och jag rekommenderar den här, Efter Trump, skriven av mig, Erik Bergin. Och den här finns i bokhandeln, det finns en länk här där du kan klicka och komma till där man köper den här boken. Det finns även en ljudbok och e-bok om man föredrar det. Den här har jag skrivit eftersom jag har jobbat i USA som korrespondent i flera år och täckt amerikansk politik och bevakat amerikanska val och sånt där. Den handlar om amerikanska väljare och hur det kom sig att de valde Trump 2016 som president och hur de kom ganska nära att välja honom igen 2020. Så det är mitt tips om du vill ha båtlitteratur eller bara förkovra dig i amerikansk politik. Här är en del som ligger i då med sån här virvelström i vattnet så att det inte ska frysa alldeles in till skrovet, men det är det att man kan ju ändå inte åka ut med båten för det är is utanför här, så man kommer liksom ingenstans, så att jag vet inte, det är väl frågan om det kan vara praktiskt i och för sig på våren, man bara startar upp liksom, men jag vet inte, det kanske är bra att ta upp också. Ja, ska vi gå ut bajsbryggan här, bajstömningsbryggan. Första gången här på bajsbryggan på vintern. Lite nytt. Man kanske kan hyra en båt här om man tröttnar på. Eller de kanske kan hyra ut våran. Det är något med upplagda båtar. Det är liksom något. Både på ett sätt förhoppningsfullt att snart är vår, samtidigt är det lite deppigt liksom. Jag tycker.